Välkommen till KKA. För bättre hockey i Karlskrona, stödj mina sponsorer. Kära tittare och lyssnare, KKA här tillbaka. Och jag står här med Johannes Jönsson. Välkommen. Tack så jättemycket. Johannes, nu har du varit i Karlskrona en kort tid, både i staden och klubben. Dina intryck? Ja, jag tycker det verkar vara en väldigt organiserad klubb. Och jag är väldigt nöjd att ha fått komma hit. Jag tycker staden verkar jättetrevlig. Jag har inte varit jättemycket in i stan, men jag är väldigt nöjd med det jag sett hittills. Är det några polare som har visat runt här lite? Ja, det har varit mycket. Ja, jag är ny, eller nybliven, men jag har en ettåring hemma, så det har varit mycket att gå med barnvagnen och kolla runt lite. Nu har vi spelat två matcher redan, Johannes. Mm. I den första så har vi vet båda 7-0. Många hade svansen mellan benen. Men samtidigt tycker jag att man ska vara försiktig både på att toksåga och tokhylla när det är träningsmatcher. För träningsmatcher är ju just träningsmatcher, det heter så. Ja. Men vad var det som hände, tror du? Nej, men det, vi pratade ju igenom det och ingen av oss tyckte att det var okej det som hände. Och vi håller ju med Pelle där att attityden måste upp ifrån en sån match. Och som du säger, man kan inte dra för stora växlar av en träningsmatch. Men attityden och offervilja och sånt här måste fram även i såna matcher. Sedan fick vi se ordentlig bättring mot Oskarshamn, 2-0-seger. Jag tycker första perioden lite nervös från vår sida. Andra perioden tokdominerar vi. Skulle stått mer än 1-0 där. Ja. Sedan i tredje akten så får jag i alla fall känslan att det var viktigt för oss att vinna. Vi mer stängde matchen än gick för att göra fler mål. Ja, det kanske stämmer. Jag tycker att matchen var en bättre taktisk match och som vi pratade om mycket med attityd och vilja och sånt, att folk kom upp ett par snäpp där. Du hade ju ingen lätt match i målet, för det, när man står där så kommer det ett skott ibland. Det är nästan det värsta man kan ha som målvakt. Ja, alltså det kom ändå helt okej tyckte jag. Alltså intervallen, och sen så nu i början så är det väldigt mycket att man har mycket att tänka på. Och träningsmatcherna är inte bara till för ja, hur många mål och hur många skott, utan det är en känsla man bygger upp och sådana grejer, så det, jag tycker det var en jättebra träningsmatch för mig. Ja, du gjorde det väldigt bra, väldigt stabilt. Mm. Om vi blickar framåt lite. Vi ska ju ner till Sölvesborg för att möta Malmö. Mm. Första SHL-motståndet för säsongen. Ja. Vad ska vi ha för förväntningar på den matchen? Ja, men att vi ska ta kliv framåt hela tiden. Att vi ska bli bättre taktiskt och bli mer samspelta över hela banan egentligen. Jag struntar egentligen fullständigt i resultat i de här träningsmatcherna. För visst är det så här, Alexander, att man har vissa detaljer som man siktar extra mycket på inför varje match. Ja, så är det ju. Det finns alltid saker att jobba på. Man får försöka lägga upp delmål i matcherna för att försöka bli bättre på vissa grejer hela tiden. Sedan ska vi koppla av på fredag, eller hur? Ja, det blir det. Vad händer då? Ja, då ska vi åka till Polen. Då ska vi åka till Polen, Polenkryssning. Jajamän. Supportrar och spelare. Mm. Det kommer bli kanonkul, eller hur? Ja, det ska bli jätteroligt. Det ser vi fram emot allihopa. Så har man inte bokat sig på kryssen, vad gör man då? Ja, då gör man det direkt. Ja, det är rätt. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.